Och härliga och glada. Vad säger ni om att ge Honky Tonk Goose en extra varm applåd? De jobbar ju hårt här. Yes sir, yes madam. Och snart kommer Torbjörn Risägen. Vi tar en liten kompaus där nu. Yeah, come on, baby.
kæmpe stor hånd. Og kæmpe stor i barnet. Vi ses om 10 minutter til.